Då har vi ganska mycket ansökningar om havsbaserad vind till exempel, en del på land också. Den produktion vi har fått sista tiden, den har ju framförallt hamnat i norra Sverige. Och det har att göra med att det har varit lättare att få tillstånd där. Det har varit svårt att få tillstånd och acceptans i södra delen av Sverige. Och det behöver man nog fundera över att ändra. Mer kärnkraft, mer havsbaserad vindkraft och mer solenergi och ett rejält förbättrat elnät som klarar av att förse hela Sverige med all el som krävs. Lägg dessutom till säkerhetsaspekten, det värsta säkerhetspolitiska läget sedan andra världskriget. Ja, en av nyckelpersonerna i hela den här gigantiska gröna omställningen, det är Svenska kraftnäts generaldirektör Lotta Medelius Brede. Och idag är hon gäst igen i Railers Play och det är jag väldigt glad för. Tack snälla Lotta för att du är här igen. Tack för att jag får komma hit igen. Det är en ära och det är ungefär 2,5 år sedan vi sågs och redan då pratar vi förvisso om mycket som behövde göras. Men sedan dess har det tillkommit krig, energikris, kapacitetsbrist och annat. Och prognosen för elanvändningen har ju nästan fördubblats under den här tiden också. Hur ser du på allt det här som har hänt sedan vi såg sist? Nej, men det är ju som du säger, det är ju otroligt dramatiska förändringar i liksom både säkerhetspolitiken och det faktum att vi har ett krig inte så långt ifrån oss. Och det påverkar ju väldigt tydligt. Det har det gjort under det här sista året med priser och med annat. Och det är ju en jättestor, väldigt negativ utveckling såklart. Och det andra är ju elektrifieringen som har tagit sån fart. Och det drivs ju av något väldigt positivt, alltså ett sätt att lösa klimatfrågan. Eller klimatutmaningen. Så det är ju jättestora förändringar som har skett på de här 2,5 åren. En annan sak som jag inte ens nämnde, det är ju det här att när ni i höstas gick upp och graderade upp risken från låg till reell, att hushåll och företag kanske kunde kopplas bort från elnätet. Trodde du att du skulle behöva ta den meningen i din mun för 2,5 år sedan? Nej, det trodde jag ju inte. Sen ska man ju komma ihåg att det här med att vi skulle kunna koppla bort, den så att säga sista ventilen, den har vi ju alltid haft om det skulle hända någonting väldigt allvarligt. Men att risken graderades upp på något sätt. Precis, liksom. och det fanns ju flera orsaker till det. Det var ju dels då som en konsekvens av kriget att gaslagren var alltså gasimporten till EU upphörde i princip. Elimporten till Baltikum och Finland upphörde också direkt från Finland eller från Ryssland. Och så hade vi osäkerhet med kärnkraftverken i Frankrike. Och vi hade väldigt lite vatten i Norge. Och allt det här gjorde ju sammantaget att vi såg att det var en risk att vi inte skulle kunna importera när det var som allra kallast. Och när vi då gick ut, det var ju precis då när vi hade fått klart att också Ringhals 4 skulle förlänga sin revision. Och sen, det var väldigt bra att vi gjorde det här. För att sen visade det sig att Ringhals 4 är borta längre än vad vi hade trott. Olkiluoto 3 har inte kommit tillbaka som var planerat. Och vi hade också tillfällen när vi hade Oskarshamn 3 och Ringhals 3 utfasade samtidigt. Så att, och vi visste ju inte i vad mån hushåll och andra skulle reagera på de här priserna. Nej. Så att, det var många stjärnor som stod fel just då, kan man säga. Det var väldigt många stjärnor som stod fel. Men nu bedömer ni att risken är mycket låg. Och vad är det som har skett sedan dess då? Det handlar ju dels om att vi har sett att konsumtionen har dämpats, att man har verkligen reagerat på priserna. Och sen har ju då vattensituationen i Norge förbättrats och gassituationen också. Och det är ju så här att när vi gick ut, varför vi gjorde det var ju därför att vi har ju en tillförlitlighetsnorm som det säger, alltså en bedömning av hur mycket vi ska vara beredda att acceptera att ha en risk att koppla bort last. Och det är 1 timme per år. Och det som hände där i augusti i fjol, det var att vi såg att den risken, vi hade överstigit den här timmen och det var därför vi gick ut. Och nu är vi liksom tillbaka på den här acceptabla nivån igen. Ja, nu bedömer ni risken som låg då. Men det jag tänkte på, det var ju det att det här konstaterandet blev ju ganska snabbt ett ganska hett slagträ i den politiska debatten. Vad tycker du om att det blev så? Att någonting ni sa och varnade för, eller att det fanns en risk, sen blev något som politikerna tog upp och slog varandra i huvudet med, så att säga. Jag tänker att vårt uppdrag är ju att visa när vi ser
utmaningar och problem. Och det såg vi. Och då är vi ju tvungna att gå ut och göra det. Och sen hur det togs emot, det är ju liksom inte, eller användes, det är inte riktigt vår sak faktiskt. Men du håller med om att det blev så? Ja, men det var ju såklart att energifrågan i valrörelsen var ju en väldigt stor fråga. Och det hade ju, som vi har varit inne på, det har varit väldigt dramatiska förändringar. Och många har mött väldigt höga priser. Så det är klart att det var inte så konstigt kanske. Men det kan ju inte påverka hur vi agerar. Nej. Ja, vi ska gå vidare. Alltså idag så uppstår ju då flaskhalsar kan vi kalla det när det gäller kraftöverföringen mellan olika elområden och detta skapar i sin tur andra problem. Vi berörde faktiskt detta för 2,5 år sedan också, för redan då var det ett problem, men nu har det blivit mer akut om man säger så. Hur ska Svenska kraftnät råda bot på det här? Vad behöver göras? Ja, de här flaskhalsarna först och främst, det är ju som fysiska begränsningar i överföringen i näten. Och då måste vi då försöka bygga bort dem, och det gör vi. Vi har ju stora investeringar framför oss. Sen är det ju också så att ibland så ändras de här flödena, hur kraften går. Och det har vi sett sista åren till exempel att det dras så att säga kraft från Sverige och Finland till Norge och vidare ut. Och då får man andra flöden, då kan man få andra såna här flaskhalsar. Så att vad vi behöver göra är dels som sagt bygga bort dem, att skapa marknadslösningar för att hantera såna här flöden, men också kortsiktigt att vi förstärker till exempel, eller vi byter ut en del apparater som är begränsande, vi ökar möjligheten att överföra ström i de här apparaterna. Vi har installerat högtemperaturlinor, alltså ledningar som klarar att överföra mer ström. Och så vidare och så vidare. Och just den här sommaren och hela förra året egentligen har vi haft väldigt hög överföring från norr till söder. Därför att vi har också haft bra samarbete med kärnkraftverken, hur de har lagt ut sina revisioner. Och vi har skjutit på en del underhåll. Därför att vi ville säkerställa att vi kunde överföra så mycket kraft som möjligt söderut, givet det här ansträngda läget som vi har haft. Så vi har haft väldigt höga överföringar nu. Det har inte påverkat prisbildningen så mycket i söder eftersom man har så att säga, smittats av omvärlden. Men, så det är ett kontinuerligt arbete som vi håller på med. Men det kommer alltid finnas begränsningar, fysiska begränsningar i nätet. Annars så har man ett väldigt överdimensionerat nät. Men jag har sett summan någonstans kring 60 miljarder att ni skulle behöva investera de pengarna i nya elnät eller nya ledningar och så vidare. Gäller det fortfarande eller har det behovet ökat? Nej, det har nog ökat. Nu brukar vi väl säga att vi har ungefär 100 miljarder kommande 10 år. Och en del av det är ju drivet av att vi har gamla anläggningar, alltså vi behöver förnya våra egna anläggningar. Och sen är det kopplat till en del växande regioner och väldigt mycket de här nya industrierna som etableras och som vill ha ökad kapacitet. Och det driver också behov av nätförstärkningar. Det är precis det du tar upp är intressant, för att inför den här intervjun så ringde jag runt och pratade med lite olika företag, företrädesvis uppe i norr då. Och en vanlig fundering som jag har fått är ju det här att man säger så här, varför satsar man så enorma summor på energiöverföring från norr till söder? När i princip all den elen som tillverkas i norr kommer behövas till de här uppmärksammade företagen som ska tillverka fossilfritt stål och batterier och allt vad det är. De förstår inte logiken i det på något sätt. Vad har du att säga till dem? Nej, men dels så har vi ju, som jag sa, Sverige elektrifierades ganska tidigt, så att vi har en del anläggningar som är liksom sedan 30- och 40-, 50-talet. Och de behöver vi ju förnya och byta ut såklart. Och när vi gör det, när vi tar dem som går nord-sydlig riktning, då passar vi också på att effekthöja. Men hela det här programmet då, nord-syd som vi kallar det, det är ju uppbyggt utifrån att vi ska ta ett antal ledningar och sen plocka bort dem och så installera nya, mer effektiva. Och det är ett program som kommer hålla på länge. Och om vi ser under resans gång att en del av det här programmet inte behövs förnyas därför att, som du säger, all kraft stannar där uppe och vi har fått kraft söderut, ja då kan vi ju anpassa det längre fram och kanske inte göra de stora förstärkningar som vi har tänkt. Det behövs jättemycket produktion i södra Sverige, och det vi ser också i våra prognoser att vi har tillfällen där, givet att vi får in havsbaserad produktion i södra Sverige, att de kommer gå norrut därför att en del av de här industrierna i norr kräver så mycket kraft. Så att det kommer behövas
både nät och produktion på väldigt många ställen. Men låt oss säga till exempel att det byggs, för det pratas ju om nu att bygga nya kärnkraftverk, även om det ligger en bra bit in i framtiden. Men om man då tänker att om elproduktionen kanske mer skulle säkras söderöver, då skulle man, och låt oss säga att det sker uppe i norr också, som kan tillfredsställa de här energikrävande industrierna och fabrikerna. Om man märker att det finns närliggande kraft så det räcker, då behöver man inte skeppa det norr och söder och då tvärtom. kommer vi i alla fall inte behöva kanske ha den kapaciteten som vi ser framför oss. Men att Sverige som helhet kommer att ha tillfällen där vi behöver föra söderut och kanske norrut, det tror jag inte man kan räkna bort och tro det, utan det kommer behövas. Men förstår du funderingen eller oron? Absolut, ja. Idag finns det ju också en genuin oro i olika regioner bland företag, politiker och regioner för att elen helt enkelt inte ska räcka till, och vissa regioner är oroliga för det vi pratar om, att kraft inte ska kunna skickas tillräckligt snabbt då för att kunna leverera el och kapacitet, och att här då hota tillväxten och företagsetableringar och annat. Vad säger du om det? Om den oron så att säga? Förstår du den oron? Ja, men det är klart, om man tittar på de här prognoserna som vi och andra ser nu, att vi behöver då kanske en fördubblad elanvändning för att klara mycket av den här industrin. Och det är ju inte bara i norra Sverige vill jag säga, utan det är även i andra delar av Sverige. Ja, men Göteborg har jag pratat med, jätteoroliga där. Ja. Då behövs det produktion, det kan ju inte vi lösa med nät. Nej. Så vi gör ju allt vad vi kan inom vårt uppdrag att korta ledtiderna. Vi jobbar på väldigt många fronter för att liksom se till att bygga de här näten mycket snabbare. Vi är med på att utveckla flexibilitetsmarknader och så vidare, och vi utvecklar stödtjänster. Vi har också under förra året tittat på hur man skulle kunna skruva på elmarknaden för att skapa ökade incitament till investeringar. Men vi producerar ju ingen el, utan här är det viktigt att man förstår att ska Västsverige till exempel kunna utvecklas som de vill, då behövs det produktion i Västsverige. Men även kapacitet så att man kan och flytta. Kapacitet, ja absolut. Men det är ju, man pratar mycket så här 2035, 2040, 2045. Vad är din tidshorisont så att säga? När kan man börja skala upp energiöverföringen ordentligt så att säga? Givet att vi har energi så det räcker att transportera så att säga. Nej, men vi gör ju en del både längre och kortsiktsprognoser, och det är väldigt svårt att göra prognoser. Det är väldigt svårt just nu eftersom man har väldigt osäkert om hur just priserna kommer att utvecklas. Men tittar vi, när vi gör våra analyser, så på några års sikt, slutet på 2000-talet, då kommer det behövas mycket produktion om de här investeringarna ska realiseras. Och då har vi ganska mycket ansökningar om havsbaserad vind till exempel, en del på land också. Och den produktion vi har fått sista tiden, den har ju framförallt hamnat i norra Sverige. Och det har att göra med att det har varit lättare att få tillstånd där. Det har varit svårt att få tillstånd och acceptans i södra delen av Sverige. Och det behöver man nog fundera över att ändra. Till ett eller två havsbaserade stora vindkraftsprojekt, och då måste ju ni också finnas för att kunna transportera den elen som skapas in, och det måste ju krokas ihop så att säga. Och vi har ju just det här Kriegers flak då, det är ju en intentionsavtal som vi har sedan ganska långt tillbaka med Vattenfall i det här fallet då. Sen har vi sen i förra årsskiftet fått ett uppdrag att bygga ut stamnätet till territorialgräns. Nu vet ju inte vi vad som händer med det uppdraget. Men det här Kriegers flak som vi pratar om, det är ju så att säga inom ramen för den ordning som rådde innan instruktionen utvidgades. Så att där kommer vi behöva förstärka på land såklart. Men utgångspunkten där är väl egentligen att Vattenfall har möjlighet att ta den här kostnaden in till land själva. Så får vi väl se hur de agerar sen. För det är ju något som har förändrats att efter bytet av den nya regeringen då, att den här kostnaden för Vattenfall att plugga in sig i ett elnät, den får de stå för själva. Man får inget bidrag. Ja, alltså vi har ju inte fått någon ändrad instruktion ännu. Så vi vet ju inte hur man kommer att se på det uppdraget vi har. Men det här intentionsavtalet med Vattenfall, det är egentligen tecknat innan vi fick det här uppdraget i vår instruktion. Och då var utgångspunkten att de ska stå för den kostnaden själv. Så att vi får ju se vad som händer med det projektet. Det råder osäkerhet kring vad som gäller i alla fall. Och men vi behöver ju alldeles oaktat också förstärka på land.
Och du var inne på det själv, tillståndsprocesserna är ju någonting som många upplever är alldeles för långa och sega och det överklagas och kommunalt veto och allt vad det kan vara. Hur stort problem är det inför hela den här? Inte bara att bygga nya ledningar utan även producera el. Alltså hur mycket bromsar detta? Vi har ett antal koncessioner som vi har fått från Energimarknadsinspektionen och de överklagas till regeringen och av olika skäl. Och sen har vi ibland inte fått koncessioner också. Så att, men det är ett stort problem. Sen är det ju så att vi försöker jobba väldigt mycket regionalt tillsammans med aktörerna. Det gör vi i norra Sverige, det gör vi på västkusten och i andra regioner också. För att liksom skapa en förståelse bland alla inblandade aktörer. Vad är det vi behöver komma fram med och vad påverkar det för andra intressen i de områdena. Och då kan man till och med liksom sätta sig och titta på kartor. Hur skulle en sån här ledning kunna dras? Men det är också viktigt att de som vill ha en sån här anslutning, de som vill ha nätförstärkningar, de som vill ha produktion, att de hjälper till och liksom ta dialogen lokalt och regionalt med markägare och med andra intressenter. För det kan inte bara vi göra. Nej. Men är det rimligt att det ska ta 10, ibland 15 år? Nej, det är ju inte rimligt. Och som sagt, vi jobbar väldigt mycket internt hos oss att korta våra ledtider. Och det gör vi på en mängd olika. Liksom, hela organisationen justerar vi. När kommer styrelsen in i beslut? Hur kan vi jobba mer parallellt? Kan vi ta bort vissa överlämningsfaser? Jättemycket. Vi jobbar med Försvarsmakten för att öka vår förståelse. Vi har tagit fram nya stolpkonstruktioner som är lägre, som passar dem. Vi jobbar med Energimarknadsinspektionen och så vidare och så vidare. Och vi har pilotprojekt där vi tittar hur vi kan liksom vrida och vända på saker och ting. Men som sagt, det är ju vad vi rår över. Sen måste ju andra titta vad de rår över. Ja, något behöver hända där helt enkelt för att det ska gå snabbare. Du, vi hinner med ett ämne till, en fråga till här innan vi ska sluta, och det handlar ju om säkerhet helt enkelt. Ni är ju elberedskapsmyndighet, Svenska kraftnät, och vi befinner oss i den svåraste säkerhetspolitiska situationen sedan andra världskriget, har vi hört politiker och militärer och säkerhetsexperter säga. Anser du att Svenska kraftnät är tillräckligt rustade för att garantera elberedskapen? Det kan ju handla om allt från cyberattacker till reella hot så att säga. Dels så är vi ansvar för vår egen infrastruktur och sen är vi, som du säger, elberedskapsmyndighet, och det betyder ju att vi har särskilda pengar, anslag från regeringen och riksdagen som vi ska använda för att rusta sektorn, alltså andra aktörer. Så att vi har både vårt eget hus att se om så att säga, och sen bidra till andra. Och när det gäller just energi... Det låter som en ganska rejäl uppgift. Ja, absolut. Och när det gäller energiförsörjningen i stort, då hade vi ett uppdrag med Energimyndigheten och Strålsäkerhetsmyndigheten för några år sedan, där vi bedömde vad skulle det kosta för sektorn i stort om man skulle liksom rusta den till en bättre nivå. Och det var ju ett antal miljarder kronor. Och det var innan kriget. Och det var innan kriget. Och sen har vi vår egen infrastruktur som vi måste dels säkerställa att vi har god liksom, IT-säkerhetsmiljö. Och också att vi har fysiska skydd som är att räkna med, och att vi har reparationsförmåga, att vi har förråd, att vi har personal som är kompetent, att vi har underleverantörer som kan hjälpa oss när vi behöver. Så att det är väldigt mycket som ska vara på plats, och där är ju vi och alla andra aktörer i en upprampning. Och vi har jobbat ett antal år med vår kontinuitetsförmåga på SVK, så att vi har ju tagit stora steg liksom, i vår egen verksamhet och även när det gäller sektorn i stort. Men det ska jag säga att det är mycket kvar innan vi klarar de liksom, målsättningar som Försvarsmakten och MSB har satt om uthållighet till exempel. Så ni ligger efter, kan man säga där då? Jag tycker inte att vi ligger inte efter jämfört med andra aktörer, det tror jag inte, utan vi är nog ändå ganska långt framme inom vårt eget så att säga. Men det finns i sektorn så finns det en del som har goda förmågor och robusthet och andra som ligger lite efter. Ja, och hotet lär ju inte minska direkt, inte på ett tag i alla fall. Nej. Så det finns väl att göra även i det sammanhanget. Du har att göra helt enkelt. Ja, vi har att göra. Ja. Du, 30 sekunder får du på dig. Vad är din spaning så att säga? Vad tror du, vad kommer att vara liksom den stora knuten inom närmaste åren att lösa för er?
Jag tror att den stora knuten, den kommer vara att se till att vi har personal som vill jobba och stanna och utvecklas på SVK. Och även i hela sektorn. Det är ett väldigt stort efterfrågan på personer som jobbar i energibranschen. Och det kommer vara en förutsättning för att vi ska lyckas med allt det här. Hur tycker du att vi då som ett teknikkonsultföretag som Railers, hur tycker du vi ska tänka hela den här jätteomställningen för att vara relevanta? Hur ser du på en sån aktör som oss, att säga, i hela den här omställningen? Ja, så er som andra teknik eller andra konsulter, alltså man måste ju vara... jag tror man ska vara lite proaktiv och också förbereda sig på vad det är för krav som kan komma. För att vi ser ju att säkerhetsskyddslagstiftningen till exempel ställer ganska mycket krav på oss och på andra aktörer när det gäller just våran sektor. Men också att bidra och liksom rekrytera, nå ut till alla duktiga människor med olika bakgrund som liksom kan bidra i våran verksamhet. Och det är ju inte bara kraftelektronikingenjörer, utan det är ju väldigt många kompetenser som vi behöver. Så att försöka dra till sig alla som vill bidra, det tror jag. Och marknadsföra området. Om man vill göra skillnad och göra något viktigt, så är ju energi ett väldigt lämpligt område att ägna sig åt. Ja, helt plötsligt har det blivit en nödvändig grej för att vi ska kunna leva vidare på den här planeten på något sätt. Så och att det har ju vi vetat alltid, men det är ju många som behöver veta och känna till det. Ja. Lotta, tack snälla för att du kom hit och berättade om hur du ser på ditt uppdrag och vad ni har för utmaningar framför er. Du är alltid välkommen tillbaka. Kul att träffa dig igen. Tack så mycket. Tack. Ja, ni har tittat på en intervju med Lotta Medelius Brede som är då generaldirektör för Svenska kraftnät, och vi finns ju också som podd och då heter vi Nytänkarna och finns där poddar finns. Håll utkik efter fler intervjuer, de kommer, det lovar jag. Hej då!